Hej och välkomna till Frihetsnytt och det djupa samtalet. Idag ska vi prata om World Economic Forum som just nu sitter nere i Davos på sitt årliga möte med all världens politiker, företagsledare och lobbyister och vad det nu kan vara för människor. Vi ska prata om vilka World Economic Forum är, vad de beslutar om och hur det kan påverka ditt liv. Och jag har med mig en expert i ämnet, nämligen Hans Eriksson. Hans är pensionerad ingenjör och egenföretagare med bakgrund inom svensk och utländsk industri. Han är passionerad och engagerad medborgare i dagens samhällsutveckling. Hans har under många år verkligen gått in på djupet och specialiserat sig i det här med World Economic Forum och hur denna organisation även påverkar Sveriges politiker och samhälle. Varmt välkommen hit, Hans. Tackar. Jättekul att ha dig här, speciellt i denna vecka med det här mötet som just nu pågår. Hans, vill du bara kort berätta vem du är och hur kommer det sig att du började fördjupa dig i World Economic Forum? Ja, du gjorde ju det ganska bra, presentationen. Men ja, den är faktiskt väldigt enkel. Jag bodde i Kina och när min andra son skulle födas så fick jag vänta i väntrummet på det där sjukhuset. Och då läste jag en artikel om World Economic Forum. Och deras första egentliga Kina-möte som de hade i Dalian som ligger i norra Kina. Och då fick jag ett intresse av det där. Vad det var för något och ja, jag satte mig in i det helt enkelt. Sen hade jag inte så mycket tid att hålla på med det där under kommande år då. Men sen när jag kom tillbaka till Sverige då har jag grävt ner mig i det så mycket jag har kunnat egentligen. Men redan då i Kina när du började läsa om World Economic Forum, vad fick du för bild då? Var det sådär, vad är det här? Var du lite misstänksam? Eller? Nej, men man såg ju när man började följa det, då såg man ju också hur de öppnade representationskontor där. De hade även ett event nere på en ö som vi bodde då i, på en ö som heter Hainan. Och där så hade de också event ihop med den asiatiska motsvarigheten på ett ställe som heter Boa. Ja, då såg man hur det expanderade helt enkelt. Och Kinasatsningen, den är ju stor för dem. För det är ju lite av en pilotverksamhet kring det här med social kredit och sådana saker. Som, Svenska Bok- och Mediemässan är Sveriges största och viktigaste forum för en fri och ocensurerad debatt. Bokmässan har också en egen tidning som kallas Frihetsnytt. Och den tycker jag att du ska prenumerera på till det facila priset av 45 kronor per månad. Prenumerera nu! Och det är någonting vi kanske kommer in på lite senare i programmet faktiskt. Men vad är då World Economic Forum för organisation? För de är ju inte öppna med vad de diskuterar på sina möten och sådär. Det finns väldigt mycket information på hemsidan förvisso, men ändå, vad... Ja, det är egentligen en lobbyorganisation. Det är så de vill marknadsföra sig, men det är mycket mer än det, va? För att man kan säga att om det är en lobbyorganisation så är de även har de stora inslag och praktiskt genomförande av det de lobbar för. Och det märker man ju väldigt tydligt i hur de driver en mycket bred agenda och en mycket djup agenda. Va? Och ända ner på projektnivå, ännu lägre. Och det skiljer ju dem emot andra typer av globalistiska lobbyorganisationer som Trilaterala kommissionen, Council of Foreign Relations och you name it. Va? De jobbar ju mera på ett övergripande plan och är mera policysättare och agendasättare, vilket även World Economic Forum är. Men det som skiljer det är just i
bredden och djupet. Det andra som skiljer dem, det är företagsengagemanget. De andra lobbyorganisationerna, de är också givetvis bestående av företagsledare från diverse storföretag och så vidare. Va? Men bredden som World Economic Forum har, den är definitivt större än vad de andra organisationerna har. De har ju över 1000, ja, närmare bestämt 1082 företag som är anslutna till organisationen. Och där samlas ju absolut de största företagen i världen. En tredje sak som man skulle kunna nämna också, det är ju att de engagerar ju på djupet då, så engagerar de allt ifrån the 1%, det vill säga de superrika företagsledare för de absolut största organisationerna, politikerkretsen och sen deras global leaders som de utser, young global leaders, och sen även ungdomsverksamhet. Va? Och den här ungdomsverksamheten, den är ju jättestor. Den har ju, finns ju i ungefär 150 länder, i över 450 storstäder. Hur lockar man med ungdomar? Ja, det är intressant. Här i Sverige då till exempel så finns den i Stockholm här och i Malmö. Och det är ett ungefär 50-tal personer då som är. Och riktigt hur de lockar dem, det vet inte jag, för jag har inte blivit lockad. Jag är ingen ungdom. Men jag tror att de rekryterar rätt mycket via kontakter, via sociala medier och via högskolorna. Ja, men, och vad är det för verksamhet de bedriver då? Ja, det är ju propagandaverksamhet också. De olika typer av projekt, va? Till exempel Gretas fredagsdemonstrationer. Det var ju de, Friday for Future som hennes organisation heter. De gjorde ju ett jobb tillsammans med Shapers då från World Economic Forum. Så de stod bakom. Shapers. Ja, de heter Global Shapers. Va? Och de låg ju bakom den österrikiska organisationen, låg bakom många av de här fredagsdemonstrationerna i samarbete med Friday for Future. Så att alltså djupet i deras verksamhet, den är ju oerhört stor. Och sen så har de ju en mängd olika andra organisationer som de har ynglat av sig, va? Och inte minst nu under eller i samband med coronan, va? Framförallt under 2021, då har den där verksamheten ökat markant i massa suborganisationer som de skapar då runt om World Economic Forum. Du har ju gjort en fin bild här med en maktpyramid, kan man säga, som vi kommer visa här nu. Vill du förklara den lite grann? Ja, alltså den bilden, vad den bygger på och försöker att beskriva, det som jag uppfattar och många med mig då, hur de utövar sitt inflytande över den privata sektorn och den publika sektorn. De kallar då det här private-public partnership då, va? Och det är ju hela grundidén i World Economic Forum. Det är att de ska vara bryggan mellan den privata företagsvärlden och den publika politikerstyrda världen. Och det är det där som är liksom grundfundamentet för hela organisationens existens helt enkelt. Och sen ser man väldigt tydligt om man följer hur organisation VF i sig hanterar frågor och hur de framställer sin agenda och sin policy. Även om man följer alla de här suborganisationerna runt om, så ser man väldigt tydligt då att
att genom att vara den här bryggan i, mellan den privata och publika sektorn, så ser man väldigt tydligt att, vem det är som påverkar dem i sina beslut. På den privata sidan så är det framförallt deras storföretag och ja, företagsvärlden överhuvudtaget då, va? Men framförallt de största företagen som har oerhört inflytande över agendan och även är betalande medlemmar i organisationen. På den publika sidan så, finns det ju allt ifrån globalistiska tankesmedier, men den politikerkrets eller det publika forum som styr mest, det är uteslutande G20-mötet och G7 kanske, va? Men, framförallt G20. För ja, de rikaste länderna plus EU. Ja, ja, exakt. Ja, ja, så är det. Va? Och går man sen ner till nästa steg, ja, då hamnar man i mitten av det här partnershipet. Då finns då World Economic Forum med i på den här agenda- och policysättande delen. Går man sen ner så finns det en nivå under som jag kallar för distributors. Och där är de som ska distribuera helt enkelt deras agenda. Vilket även World Economic Forum i sig själva gör, självklart. Va? Och inte minst vid de här Davos-mötena och även vid deras summer event som de kallar för Summer Davos. Då. Där sprider de ju själva sin agenda och sin policy. Men det finns andra organisationer, allt ifrån FN. FN en distributor? Ja, i det här avseendet är de en distributor. Mm. Va? Sen har ju de andra funktioner också. Va? Men det är FN, det är WHO, det är IMF, WTO, EU inte minst. Som är då de som sprider ut det här till sina medlemsländer, till sina medlemsorganisationer och så vidare. Men är det där också stora företag som är distributors? Nej, det är det inte, utan det är mera överstatliga organisationer som WTO, IMF, FN och så vidare, EU inte minst. Det är den typen av organisationer. Och sen så kommer det ner till politikersfären i respektive land då, eller ekonomi som Klaus Schwab väl. Ja, han kallar det inte för länder. Nej, han vill ju, det ser man ju också tydligt på deras hemsida, va? När han radar upp alla länder, va? så utgår han då ifrån, han kallar dem för ekonomier. Ja, national economy. Ja, exakt. Va? Ja. Och en annan detalj som man kan lägga märke till, det är att han visar inte flaggorna för de här länderna, utan han visar väldigt fina foton från respektive huvudstad. Va? Men han visar inte, och det ingår i propagandan. Ja, det är en symbolik. Det är en symbolik. Och det kan man ju se hur oerhört noggranna de är. Den här sidan till exempel, om man gör sig besväret och går in och tittar på den, den är ju otroligt stor. Va? Och det man också kan se, det är hur den lever. Va? De uppdaterar den, de måste ha ett batteri med människor som sitter och uppdaterar den. Va? För att man ser att de är väldigt noggranna med att uppdatera informationen så att den alltid ska vara relevant för syftet och för tidpunkten, så att säga. Så att det är intressant. Ja, det är intressant. Och under då kommer folk? Ja, sen kommer ju då ekonomierna, länderna då, va? Och där har du ju fokus, kan man ju också se. Givetvis är ju fokus på medlemsländerna som är ungefär 140 stycken. Va? Men det är ju framförallt västerlandet som man inriktar sig på. Det är EU, det är Five Eyes, då USA, Kanada, UK, New Zealand och Australien. Och sen är det då Asien. De jobbar ju mycket gentemot Kina, Japan och Singapore och så vidare. Så det är utvalda asiatiska länder. Det är i huvudsak de som de fokuserar på. Men totalt 141 länder i alla kontinenter, även Afrika och Sydamerika.
Ja, det är ett antal namn man känner igen i den här pyramiden, som Vanguard och BlackRock och State Street och Morgan Stanley och sådär. Mm. Är det här alltså bara olika grenar på samma träd, kan man säga? Ja, på den privata sektorn så kan man ju säga att det är olika grenar på samma träd. Jag har ju även angett då de här olika forumerna nu som har växt upp under framförallt nu 2021, va? Där de har, det verkar precis som att de har haft en plan, va? Att de bildar ett antal sådana här fora vid sidan om. Det finns ett vd-forum till exempel för 200 största företag som Larry Fink då driver. Det finns ett antal andra forum som har ploppat upp just under den här tidsperioden på ett av två år. Va? Och Larry Fink är ju vd för BlackRock. Ja, exakt. Mm. Och på så sätt så har de varit väldigt förberedda. Sen ser man det också på deras så kallade white papers, som är agendan i detalj för ett område då, kan man säga. Och där många av dem frisläpptes under 2021, va? Så att mycket har växt fram nu under tiden från att coronan annonserades. Och inte minst i samband med i juni när man 2020 när man annonserade The Great Reset då. Men hur ser Sveriges aktörer ut då i den här pyramiden? Ja, de finns ju inom ett antal olika områden. Dels finns det ju företag som är anslutna till organisationen. Och det är Volvo, det är Getinge, det är statliga Vattenfall, det är ett antal, Ericsson inte minst. Ett antal organisationer som är anslutna, eller företag som är anslutna till. Så där har du företagssektorn, så att säga. Sen finns det ju då andra, det finns tankesmedjor eller institut som är anslutna. Arbetsgivarföreningens institut till exempel. Va? Det finns de här Young Global Leaders, det finns det ett 30-tal i Sverige utsedda eller examinerade då av Schwab. Och de finns ju alltid från företagsledare, politiker, mindre företagsföreträdare och ungefär ett 30-tal. Sen finns det ju då även deras ungdomsorganisation och ja, det är ungefär 5-6 olika områden som är representerade även i Sverige då, inom organisationen. Vad har World Economic Forum för mål då? För det man slås av, tycker jag, det är ju hur, alltså deras enorma makt och inflytande över, ja, men då, som du säger, FN och alla regeringar, eller alla, men många i alla fall, de flesta, gör ju som de säger och så vidare, och deras agenda blir sen verklighet. Mm. Och de, precis som du säger också, de går ju verkligen från ax till limpa, från idé ända till detaljstyrd plan hur saker ska implementeras och genomföras. Ja. Vad är liksom målet med det här? Ja, målet är ju att de ska, det yttersta målet för dem, det är att de vill ha en överstatlighet. De vill ha en global styrning av världen. Det är deras yttersta mål. Och för att de ska kunna få det, så måste de ha en global organisation. De måste ha en global infrastruktur ifrån allt ifrån betalningsmedel, monetära förutsättningar, på olika sätt supporta global makt helt enkelt, för att de ska kunna få det. Så att
Det är deras mål. Det är deras mål, alltså det är världsherravälde kan man säga. Det är ju en teknokrati de vill införa. Pratar man med ond tunga så är det en teknokratisk diktatur. Det är det vad de vill införa. Mm. Som har väldigt stora likheter med en kombination av maoism till kooperativism, va? Kan man väl kalla det för. Va? Och så det är deras mål. De vill ha makt över världen. Men man ser att de har kommit ganska långt. Eftersom du har ju sagt att det finns liksom begrepp som härstammar därifrån som vi ser överallt idag. Mm. Alltså går du och köper ett paket ägg så står det liksom, jag vet inte vad det står, klimatkompenserat eller koldioxid, lalala, någonting sånt där. Alltså det har ju liksom spridit sig in i vår vardag, verkligen. Vi kan nästan inte undgå de här budskapen hela tiden. Så det är ju verkligen, hur länge har de suttit och filurat på den här planen? Det har ju inte jag det klara svaret på, va? Men man ser ju från att de, alltså under 2000-talet, från ungefär 2001, och så vidare och framåt, då ser man väldigt tydligt hur de har jobbat på ett väldigt strukturerat sätt. Och där de för ut då, de jobbar ju enligt det här som heter Deming's Will-tänkandet, va? Plan, do, check, act. Va? Det är enligt det tänkandet i mångt och mycket som de jobbar. Just det, det har vi också en bra bild på som vi kanske kan visa. Mm. Mm. Och i den bilden så har jag försökt att beskriva, det finns ungefär 3-4 olika metoder de jobbar med i sin verksamhet för att du få ut till exempel budskap som stakeholders och allt vad de nu, sina förslag och sina policy och så vidare. Vad står stakeholders för? Vill du förklara det begreppet? Stakeholders är ju att alla i företag, om man tittar på traditionellt ägande av företag idag, så är det ju ytterst aktieägarna som är de som styr företaget. Inte den operativa delen, men policymässigt och så vidare. I deras koncept, stakeholder-based capitalism, som de kallar det för, va? Då är det ju alla intressenter, alla stakeholders som är connectade till verksamheten. Det kan vara till exempel inom företaget så är det ju givetvis aktieägarna, va? Det är leverantörer, det är kunder. Det är policymakers, alltså governments, olika organisationer. Så att alla som kommer, som företaget är beroende av eller kommer i kontakt med, det är de som är de stakeholders. Mm. Och givetvis även, kanske inte så mycket kunderna av naturliga skäl, va? Men även då gör de sken av att även de anställda har en del i det hela. Va? Mm. Så det är väldigt maoistiskt och kooperativistiskt synsätt som de jobbar med. Men om jag bara får utveckla lite kring de där olika metoderna. Va? Den första metoden som de jobbar, och det gör ju globalisterna överlag, va? Det är att de jobbar med olika långa tidshorisonter. Och det där är väldigt viktigt för dem att kunna, de jobbar ju på tidsperspektiv mellan 10 år, 50 år, kanske även upp till 100 år, va, i sin planering, i sitt genomförande och så vidare. Så att långa tidshorisonter, det är en metod de använder. Va. Den andra metoden, det är ju att de jobbar med det här Deming's Will-tänkandet, att de plan, do, check, act, det jobbar de med. De för ut en idé, de ser hur den tas emot, de gör justeringar och sen tar de nästa steg. Va? Så att det är ett kontinuerligt förbättringsarbete. Och det är ju precis som inom företagsvärlden, så är det ju så man jobbar med förändringsverksamhet av företag och så vidare. Va?
Den tredje metoden det är att de enligt Hegelskt tänkande, va, de för ut en idé, tesen, det vill säga till exempel att de har ett problem då. Då för de ut de här problemen väldigt tydligt och sen så kommer de med antitesen i form av lösning på de där problemen. Och sen så samlar man till Davos-möten och presenterar det här och då får man fram syntesen i sina beslut. Eller på andra sätt vidimerar då att de är på rätt väg i deras olika förslag och förändringsverksamhet så att säga. Och det fjärde metoden det är att de jobbar väldigt concurrent i deras, och med det menar jag alltså att om man tänker i termer av projekt så releasar de, frisläpper de en rad olika projekt samtidigt va? På en väldigt bred front. Och det här gör ju att om du och jag ska följa med till exempel och försöka sätta sig in i den här breda fronten, då får vi svårigheter. Va? Därför att vi ser ju inte automatiskt att de här olika förslagen är connectade med varandra. Och vi ser ju bara att det händer. Va? Och då blir konsekvensen av det är att de får mindre motstånd när de jobbar på det sättet. Därför att då är det svårare för gemene man att sätta sig in i de här olika sakerna. Och det är lite av den fjärde. Så att det finns så här fastlagda arbetsmetoder som de jobbar med. Ja. Och du pratade om det här just med att gå ut med massa problem då, som vi har sett nu de senaste åren. Det har varit pandemi, det har varit klimatet, katastrof och det har varit energi och leveransproblem och enormt många problem som har sköljt över världen som en tsunami. Samtidigt. Det är ingen slump. Nej, det är ingen slump. Det är ingen slump. Vi tror inte på slumpen riktigt. Nej, det är ingen slump. Ja, men du har berättat också att det finns en grupp inom World Economic Forum som är då starkt knuten till FN som heter Our Common Agenda. Ja. En grupp eller ja. Nej, historiskt sett så har ju FN gjort olika försök att harmonisera världen inom en rad olika områden. Och det var tidigt 70-tal och framåt så fanns det ju initiativ som Agenda 2021 och som växte fram under 90-talet och så vidare. Och det fanns millenniummålen och sen så 2015 så kom man fram till att man skulle köra en satsning som då hette Agenda 2030. Och den satsningen gick ju inte riktigt bra. Det var det man märkte från det att man sjösatte den och fattade beslut i FN 2015 om det här. Då såg man att den där tog inte världen åt sig riktigt i det tempo som FN ville att det skulle ske i. Och det var ju därför som 2019 så kom ju World Economic Forum med in i den bilden och slöt ett samarbetsavtal med FN och Antonio Guterres då i syfte att accelerera införandet av Agenda 2030 då. Och det Agenda 2030 i Sverige, det hör nog i mångt och mycket till i undantagen i världen hur länderna har tagit emot det här. Va? För vi i Sverige så jobbar man ju med Agenda 2030 inom alla kommuner, man jobbar inom alla statliga verk, inom regioner, överallt jobbar man, i alla fall i den offentliga delen av Sverige. Då. Och syftet då med det där avtalet som man fick då 2019, det var ju att World Economic Forum skulle framförallt då säkra att man kunde accelerera den här för att det ska bli verklighet till 2030 då. Och det andra huvudmålet med det var att man skulle säkra finansieringen av World Economic Forum, skulle säkra att medlemsföretag, organisationer, regeringar och så vidare finansierade hela den här
förändringsarbetet av världen. Och det är ju det som är huvud. Sen finns det då ett antal inom klimat att de skulle supporta Parisöverenskommelsen med 1,5% och så vidare. Va? Men i huvudsak så var det syftade avtalet till att säkra finansieringen och vara garanten för att det här verkligen blir verklighet. Va? Vilket inte FN traditionellt sett har haft något stor performance i att göra. Och det där samarbetet, det mynnade sen under 2021. Va? Då mynnar ju det ut i en överenskommelse då med FN om att man skulle ta fram en delmängd av innehållet i Agenda 2030 skulle prioriteras och givetvis även World Economic Forums egna idéer om vad som skulle prioriteras då. Det där smälte samman i en ny satsning som heter Our Common Agenda. Och det är då common i det här avseendet, det kan man ju säga, det är ju World Economic Forum och i alla fall de globalistiska delarna av FN som det är deras gemensamma agenda. Va? Och den där har inte vi hört så mycket om än så länge i Sverige, men den är på väg väldigt strukturerat och den kommer hela den här, som jag uppfattar det här mötet nere i Davos som pågår nu då, så är ju det mycket ett sätt för World Economic Forum att valla inför det första ministermötet kring Our Common Agenda som ska ske här i september i år. Så då kommer det hållas ett ministermöte? Ja, ett ministermöte, ett förberedande ministermöte. FN organiserat då, som ska ligga till grund för det stora mötet som kommer att vara 2024, där FN kommer att fatta ett antal beslut. Alltså motsvarande det som är nu? Ja, motsvarande det som finns i den här Our Common Agenda. Ja. Och den här Our Common Agenda, den är Agenda 2030, den är ju väldigt omfattande i sitt scope. Va? Det är ju allt ifrån de här 17 målområdena och 169 delmål inom Agenda 2030. Medan den aggregerade agendan då, den är 12 målområden och ungefär 80 förslag då, som man tänker att prioritera och få fram då beslut om. Mm. Och då, som jag uppfattar det i alla fall, då, och som de själva uttrycker det, det kommer ju inte att vara mål i form av rekommendationer eller olika policies från FN till exempel. Det kommer att vara mer av karaktären att det blir obligatoriska för medlemsländerna, så blir det obligatoriska saker att genomföra. Vad har vi för liksom pilspets då som driver de här frågorna framåt här i Sverige till exempel? Ja, det pilspetsarnas pilspets när det gäller globalisterna, det är ju uteslutande Carl Bildt. Carl Bildt minsann, han dyker upp med jämna mellanrum. Han finns med i alla de här olika forumerna. Han är den yttersta företrädarna för globalisterna i Sverige, det vågar jag påstå. Sen finns det ju, regeringen är ju givetvis i viss mån även, alltså de här regeringens inblandning, det beror på vilka som sitter i den. Men i stort sett så kan man säga att det spelar ingen roll, för regeringarnas tidshorisonter, de är 4 år max. Och för globalisterna med deras långa tidshorisonter så spelar det egentligen ingen roll vilken
färg det på den regeringen som sitter i landet Sverige. Va? Utan de beslut och de som de vill att de ska genomföra, det genomför såväl den röda regeringen som nu den blåa regeringen. Va? De kommer att genomföra precis samma sak. För de har inget manöverutrymme alls? Nej, alltså, det har de väl att vara med och tycka och så vidare. Va? Men Sverige i de här sammanhangen är för litet. Det är ju övertydligt, alltså om man till exempel tar exemplet om WTO:s beslut nu som man sanktionerade med G20-beslutet i november, där G20 ställde sig bakom att WTO ska införa de här obligatoriska globala vaccinationspassen som en vidareförädling av covid-19-vaccinationspassen som man ska då behöva för att kunna resa och så vidare. Det beslutet det togs ju av G20-länderna och där Sverige indirekt via EU då har väl ett visst säg. Men Sverige är för litet för. Men det finns en grupp som kallas för First Movers Coalition. Mm. Vad gör de då? Ja, det är också ett initiativ som då togs av Biden. Det heter att det togs av Biden-regeringen i USA då. Men det har ju sitt ursprung i World Economic Forum. Och de bildade då tillsammans World Economic Forum och regeringen i USA. Bildade då en koalition som de kallar för First Movers Coalition. Då. Och det är ungefär en sammanslutning av antal länder. Det är 9 stycken länder. Sverige är bland annat representerat där. Och sen så är det ett 60-70-tal större företag som ska vara pionjärerna inom 5 områden. Det är stål, till exempel stålframställning som vi nu i Sverige jobbar då. Stål utan kol uppe i Luleå då. Och det är ett exempel på där de inom en handfull områden ska vara de första som går fram i den här omställningen, i den här globala transformationen som jag tycker att man ska kalla det för nu, till den nya världsordningen och den pågående fjärde industriella revolutionen då som Klaus Schwab benämner det. Va? Och då på det sätt ska de vara pionjärerna, de här företagen ska vara pionjärerna i att få energin att räcka till, att få stål utan kol till exempel och i aviation och ja, det är ett antal områden. Va? Tung industri som lastbilar och så vidare. Och sen ska de dra med sig alla andra företag är det tänkt då, i den här globala omställningen. Ja. Ja, alltså det är ett myller av olika organisationer och företag. Och det är kanske medvetet så att man ska bli lite förvirrad och undra vad 17, hur hänger det ihop och vem samarbetar med vem och vem bestämmer över vem och så vidare. Mm. Men om man ser så här jämfört med kanske för 5-10 år sedan så vet vi väl ändå ganska mycket mer om World Economic Forum. Och de har ögonen på sig på ett annat sätt genom att människor har vaknat. Det finns mer fri media och folk som du, Hans, har verkligen fått upp intresset och börjat rota i de här organisationerna. Tror du att det påverkar dem på något sätt? Har det gjort dem nervösa att de har ögonen på sig? Ja, nervösa, det vet jag inte om man kan säga att de har blivit, men... Men visst har de tagit vissa actions för att de tycker nog i grunden att det inte är något enbart positivt med allmänhetens insyn och allmänhetens alternativmedias till exempel rapportering om det. Va? Det tror jag inte de tycker. Va? Och det ser man väldigt tydliga exempel på hur de har förändrat sin
information och hur de har sin strategi för att liksom vara. Det heter ju att de vill vara öppna. De ska vara transparenta i allt de gör. Men det där är ju en sanning med stor modifikation, va? Därför att de är lika hemlighetsfulla egentligen som andra globalistiska organisationer som Bilderberggruppen. Och så. Det de talar om, det är vilka ämnen de diskuterar, agendan och vilka som möjligtvis är där på mötena. Men man får ju aldrig någon insyn i vad de säger om de olika förslagen och hur debatten går och så vidare. Och det demokratiska inflytande från folket, det finns ju inte med på kartan överhuvudtaget. Och då ser man till exempel under 2021 här hur en konkret grej som även de har gjort här i Sverige, det var ju att de här Global Shapers då, som ungdomsorganisationen företrädda då i Stockholm och i Malmö, de hade ju tidigare alla sina aktiva medlemmar med foto, bild, namn och vart de var aktiva om de studerade på KTH till exempel. Va. Då fanns ju de med på deras Global Shapers hemsida som är en del av World Economics Forum stora webb. Då. Men de namnen har de tagit bort nu. Och då kan man ju fråga sig varför har de tagit bort dem? Jo, därför att de tycker att det är besvärande att i alla fall ungdomar ska behöva konfronteras med allmänhetens insyn. Va? Och det finns många andra exempel på där de vidtar olika åtgärder för att samtidigt som de ska vara transparenta och ge information så ger de väldigt selekterad information om som de har 100% styrning över vad de kommunicerar. Mm. Och till exempel nu inför mötet som påbörjades igår i Davos då, så får ju alla deltagare där kommitta sig för egentligen två saker. Va? Det ena är ju att man ska vara hemlighetsfull om vad som sägs och av vem det sägs och så vidare. Utöver den direkta godkända informationen så att säga. Och det är ju de här Chatham House Rules som de då kör. Och de visar inte hela agendan till exempel. De har ett avsnitt som de kallas för IGVEL då, en programpunkt som inte ens finns med på. IGVEL? Ja, IGVEL det står för Informal Gathering of Economic Leaders. Jaha, det är sån här möte eller träffmingel? Ja, det är bland annat ett mingel. Och den programpunkten, den skriver han ju till exempel, har han ju beskrivit, Klaus Schwab själv då har ju beskrivit det här i sin historiebeskrivning för över hela agendans historia då, och World Economic Forums historia, så säger han ju att just den programpunkten är den mest uppskattade av alla världsledare och företagsledare som kommer till de här årliga Davos-mötena. För där kan de prata fritt, där kan den finns inte med i agendan så den ser man inte när den, journalisterna har ingen aning om när den finns och så vidare. Va. Och det är ett sätt som de försöker att mörka då vad de egentligen pratar om. Ja, han har blivit en oerhört mäktig man den här Klaus Schwab. Ja, det har han ju. Men han har ju haft support från början. Va? Och hans mentor redan sen hans studietid på Harvard är ju Henry Kissinger. Många säger ju det att det var Kissinger tillsammans med några av de här globalistforerna som tog fram honom från början. Och det var deras idé att man skulle bilda det här forat. Och sen så har han ju haft support av till exempel Kissinger under väldigt lång tid. Och han är ju fortfarande med i, han är väl snart 100 år, Henry Kissinger. Så han är ju fortfarande med i som stöd för Klaus Schwab. Så att från att 1971 har bildat den här stiftelsen som han har total makt över.
utöver sina uppdragsgivares inflytande så har han ju total makt i den här stiftelsen. Och den stiftelsen den bildades med 25 000 schweizerfranc i form av stiftelsekapital. Och från att ha gått därifrån till att nu vara den maktfaktor som han är så måste man ju erkänna att han är han imponerande med vilket inflytande han har fått. Va? Men det här var alltså, det visste man redan då, att det här skulle utvecklas till den gigantiska styrande organisation som det är. Ja, det visste man redan då, för det var ju målet hela, det har ju varit målet hela tiden. Och det är ju också väldigt tydligt nu i samband med beslutet 2020 då om att annonsera The Great Reset. Då kan man ju titta på vilka var det som förde ut det där beslutet. Jag satt ju själv och tittade på, det var ju, det årsmötet var ju ett digitalt årsmöte på grund av coronan då. Va? Men jag satt ju själv och tittade på det där och det var då prins Charles, dåvarande prins Charles av England eller UK. Det var Antonio Guterres, det var Klaus Schwab själv, det var IMF-chefen. Och sen för ITUC-chefen, då International Trade. Då. Det var de som annonserade. Och då kan man ju ställa sig frågan, om de annonserar, de är ju ändå exempel på de absolut högsta världsledarna vi har i hela världen. Om de ställer sig bakom det här och säger då. Och sen gick även att nu ska The Great Reset genomföras. Men här i Sverige har vi ju inte hört ett dugg om den saken, utan det har ju varit helt tyst. Va? Och det är ju, massmedia tar ju inte fram man någonting. Försöker ofta smyga in saker så här utan att folk ska märka det. Man kanske fattar ett viktigt regeringsbeslut 2 dagar före julafton till exempel, bara för att det ska komma i skymundan i julstöket och så vidare. Ja, det är precis så det brukar gå till. Alltså, det är oerhört intressant och det är jätteviktigt att folk får kännedom om hur den här stora organisationen fungerar. Ja, vad man också kan lägga till just i anslutning till den där annonseringen av The Great Reset, det var ju att John Kerry, som är USAs sändebud i klimatfrågor, han gick ut några veckor efteråt i ett fora och då erkände och vidimerade att det är Klaus Schwab och World Economic Forum som är ansvariga nu för hela, för världssamfundets räkning att genomföra hela den här, planera och vara drivande i genomförandet av The Great Reset eller transition då, vad som man säger. Ja. Och det ser man också väldigt tydligt nu på under 2022, så vid alla de här större sammankomsterna i G20, i World Government Summit, i APEC-möten och så vidare, va? Då ser man, då är det ju Klaus Schwab som är den första talaren vid varje sånt här tillfälle. Han sitter i de första panelerna och lägger ut riktningen och har sina synpunkter på hur det här ska genomföras. Så han har en väldigt tydlig roll om vilken position han har fått i den här transitionen av världen. Just det, och det är också en sån här sak man använde kanske förmera det här The Great Reset, att man skulle återstarta, gå tillbaka till någonting som vi hade förut, men nu är det med transition, det är liksom en övergång. Ja, det såg man, det tror jag har sin förklaring i John Kerrys uttalande, va? Därför att det, en del av John Kerrys uttalande där i juni 2020, det var ju att Klaus Schwab och World Economic Forum skulle vara garanten för att inte gå tillbaka till något tillstånd som var innan coronakrisen. Utan att man skulle vara tydliga på att det är en ny världsordning som man ska in i efter corona. Just det livet vi hade innan kan vi bara glömma. Alltså. Ja, det är ju deras tanke. Va? Så att den är tydlig vilket mandat de har fått. Va? Ja, verkligen.
Hans, vi ska tala vidare i ett annat program om vad som sker nu och vad den här agendan kanske kommer innebära för oss vanliga människor här på jorden och här i Sverige. Mm. Men jag ska tacka dig så länge för det här. Det var otroligt upplysande och på återseende. Mm. Tackar. Tack. Tackar. Hjälp oss att granska finanseliten och hitta lösningar på Sveriges problem och alltid stå upp för yttrandefriheten. Hjälp oss genom att sprida våra artiklar på frihetsnytt.se eller swisha en gåva till numret nedan. Tack för ditt stöd.